Hej! Okej, hej och välkomna till en ny fucking vlogg! Det är fucking dags, va? Det var så fucking länge sedan! Okej, det är så här det är. Här har vi en ny person, eller två nya personer i gänget. Elsa, hej, hej välkommen. Och här har vi Bella, hej, hej välkommen. Och just har ni sett för. Det är så här att vi är på väg till Öland. Mm-hmm. Vi ska leva life på Öland. Så vi är just nu i Västervik. Har precis ätit på Max som ni såg. Och nu ska vi börja åka vidare. Så ni får hänga med. Let's go. Let's go. Så coolt, tjejer. Så coolt. Jag är så glad. På Öland och vi har en ganska full bil och nu ska vi lyckas lasta in allt det här. Nu ska vi se här. Här ser det ut så här. Och ja, det här blir spännande minst sagt. Då ska vi se. Så där blev det här. Och där har vi en. Då åker vi då, brudar! Yay! Okej, tjoala kingarna, har precis kommit fram till huset här. Här har vi det. Det är här vi ska bo, så vi tänker vi kör med en liten room tour. Här kommer man in, vi har precis bara packat in allting så det ser lite ut som det gör. Här uppe har vi ett loft, men tänker att vi börjar på nedervåningen. Så badrum, oj då, jag har knappt sett. Fräscht, fräscht. Så har vi, om man går här, ett litet sällskapsrum sådär. Med Josefin här. Balkong, eller veranda. Med utsikt mot havet där borta, alltså fucking trevligt. Mys, mys, mys. Här har vi Elsa och köket. Så fint. Här, oj. Oj, jag är redo för att bädda. Men så trevligt. Här är mitt sovrum. Här ska Bella sova. Inte ensam. Hej. vi fortsätter förbi det här trevliga sällskapsrummet till palatset. Här jag och Josefin ska spendera natten tillsammans. Oj. Där hade jag inte sett. Wow. Här har vi två till sovrum. Lite presenter till oss alla som ett välkommen hit. Golfkit om man vill. Jag ska visa loftet strax, men jag tänkte bara visa att vi har fått brev! Brev! Kan du filma mig när jag läser det här brevet? Som att vi är Paradise Town. Hej allihop! Varmt välkomna till Hagby och Öland. Vi hoppas att ni ska trivas lika bra som vi i vårt lilla paradis. Millan krigar österut och hästar med fil västerut. Nu ska vi se loftet där killarna ska sova. De ska spendera natten. Så, vi kliver upp. Och så där, här har vi det. Mysigt, mysigt. Här har vi två sängplatser. Och så har vi två till här bakom. Så mysigt. Så nu ska vi antingen gå och ta ett litet dopp. Eller så ska vi börja laga middag. Vi får se vad alla känner för. Oj, är det här bädda camping? Nej, nej, nej. Bädda camping är värre än så här. Värre? Ja, gud ja, det är gigantiskt. Det här är bara vår lilla... Hallå, kolla på det här. Vad fint det här ut. Vi ska göra en svamppasta med svamp, sparris, tomater, vitlök och lite annat mumsigt. Så trevligt. Och att laga mat i den här utsikten är inte helt fel heller. Vi var precis och bada. Det var inte så varmt så vi hoppade av direkt. Hoppade av, hoppade ut. Upp.
morgon Öland. Morgonrösten är på topp. Och lika så är vi. Har du aldrig hört det för? Det här är pannkakor. Nej! Plättar är små. Det här är plättar. Vadå, är det här är en miniplätta. De här dumma stockholmarna påstår att det här... Men hur vet du att den är bra då? Min mamma har det. Hon säger att det är jättebra. What the fuck? Men nej, i alla fall, nu blir det brunch. Let's go. Nu har vi åkt ut på en liten utflykt. Vi är vid ett ställe som heter Lerkaka. Och kollar på väderkvarnar. Och så har vi på loppis innan och köpte, ja, remmar blev det fyndet. Det är dagens fynd. Samt cola. Ah. Mm. Vad tycker du om väderkvarnarna? Ja, de är jättefina. Ja, ah, absolut. Jättefint. Jättefint. Och här har vi någon slags åke. Oj, oj, oj. Oj, man kan klättra upp. Ska vi kirra? Kom. Oj. Intressant. Ah, man kan swisha dem. Vad bra. Ja, ah, men här var det fint. Åh. Ah, modellen. Hämta. Fint ju. Nu är vi vid Gråborg, tror jag det här heter. Det verkar vara någon slags... Ja. Ruin av något slag. Eller liknande. Eller borg. Men när det börjar som tänker att en borg är ett slott typ. Jag verkar bli bevisad motsatsen idag. Men ja, så vi blir lite sightseeing. Jag trodde vi skulle vara på det här. Det brukar vara det. Åh nej. Men har det varit en borg här inne? Nej. Det här är borgen. Nej, nej, liksom. Var inte här ringjorden? Hade de hus? De hade hus och så, fast i trä. Det är bambu. Om att attackera dem, då har de... Precis, alltså det är 1700 år sedan. Man hade ju inte riktigt kommit på vad... Hemland. Höga stenhus är. Man hade en mur runt hela. Ja. Man hade inte sektoralarm. Hämta måltid. Skål då, tjejer. Skål för Öland. Skål. Kom in här. Skål. Tomorrow, carry on, carry on. There's nothing really matter. Oh, baby. Ooh.
har vi en ny dag. Vi är på väg till Kalmar. Och Jonas anslutning! Och så har det kommit 4 grabbar till. Våra vänner. Så nu ska vi leva live. Vi ska till Kalmar nu och typ så här luncha. Kolla runt lite. Upptäcka Kalmar. Och sen lämnar vi av Josef som ska åka tillbaka till Stockholm. Han ska jobba imorgon. Ja, och sen ikväll då ska vi kröka på ett sånt sätt. Alltså vi ska fucka ur. Jag ska försöka filma allt som Macke. Alltså allt. Så ni får se allt. Ja, ja, häng med. Butik. Nu är vi framme i Kalmar. Det blåser som fan. Men det gör väl inget. Här är våra vänner som ska in och mäta dem här och be lite. Är det den gången? Där går gatan. Ja. Nu är vi ändå klara med Kalmar känner vi. Så nu är vi på väg tillbaka på Öland. Jävligt så kul. Vi åt på någon udde i något industriområde för en kraft. Men det var trevligt. Jag åt en varm rökt lax med rostad potatissallad. Det var jättegott. Men de andra var typ besvikna för man har äcklig carbonara med sallad på och sånt där. Jag vet inte. Stockholm är. Men nu ska vi tillbaka till Öland. Köpa glass. Köpa en massa jävla mat. Så vi har lite middag de kommande dagarna. Och sen så ska vi festa. Jag har sagt 10 gånger. Vi ska festa söder. Alltså vi ska packa ur. Okej, nu ska ni få se här. Åker vi över bron. Mot Kalmar. Nej, ja, exakt. Öland. Vi lämnar Kalmar. Vi var ju klara där, sa jag. Sätt den här käken. Throw him under the bus. Nej, nej, Mikael, du kan inte göra det här. Jo, vänta. Det är för nej, pedalen är tillbaka. Nu är det måndag idag. Igår var vibe-kvällen tydligen. Ikväll blir en astronomisk kvällen. Så ikväll kommer bli sjukare än igår. Trots att jag inte filmade någonting igår nästan. Kom förmodligen inte filma mer ikväll. Vi får se. Men idag är vi på väg till Borgholm. Jag tror det är bara jag som är bakis. Så det är kul. Fast jag mår lite bättre nu faktiskt. Ja, så vi ska till Borgholm och käka lite glass. Och gå på glasshosan. Så det är bra med det här. Mediterranean. Nu är vi i Soliden och tänkte kolla på kungens landställe, men det blev klippt så vi tog fika lite istället. Ja, fiket var 10 av 10, jättenice. Vad hette det för något? Solidens någonting. Det var i alla fall White Guide med White Guide i alla fall. Tycker. Nu ska vi till Borgholm och shoppa. Vad ska jag shoppa då? Alkohol! Ja. Jag ska på apoteket! Ikväll ska vi festa sönder. Ja, det är astronomiskt ikväll. Ja, det är astronomisk vibe. Mm. Igår var det bara vibe. Ja. Ikväll blir det astronomisk vibe. Ingen är redo för det här. Ja. Får jag också vara med? Ja, här är Joel. Hej, har du något kul att säga? Han är 25 år och singel. Numera. Ja, det är du själv som satt dig i smeten här. Alltså. Ja, det är bara höra av er på 0735. Joel, det kommer att få fästingar. Men vadå, det finns gemensamt att bo. Det finns fästingar på dött gräs. Ska det finnas det? Alltså här finns fästingar. Anton, nej, för att inte det finns ingen fästing. Åh, oh, fina. Är du bakis? Nej, nu mår jag bra. För nu ska jag käka mat. Men där klingar en brona. Covid-19. Micke saltar. För sitt meme så gör han sönder sin namn. Han är saltbär. Mikael. Jag ser verkligen ut som honom. Ja, men samma du kommer ihåg den där instastorien. Oh, ja. Kan ni skåla nu? Kan ni göra en fake skål? Ja. Jag njuter av allt nu. Anton, det är skål. Skål! Alltså gör det som rörlig bild. Jaha, så den här kvällen blev inte riktigt som planerat. Nej.
Nej, ingen vill kröka. Nej. Men fucking töntar. Mm. Så den astronomiska kvällen får vänta till imorgon tydligen. Så vi ska åka och kvällsbada nu. Kolla, jag vill bara visa min outfit för folket. Alltså, vem kan som den här mannen? Låna Jojos jacka. Passar mig perfekt. Kroppad. Jag hämtar. Nej, I call the shotgun. För jag ska styra bra musik den här gången. Va? Va? Nej, nu åker vi till stranden. Guys. Aj. Det var inte så farligt. Okej, Elsa. Är det sant? Okej, godnattis. Är det en handduk? Ja, den är compact living. Ska du också bada? Vad har ni då? Kör! God morgon, god morgon. Idag är tisdag, sista dagen på Öland. Vi är på väg till ett ställe som heter Alvaret, som tydligen är väldigt känt. Det är något slags, vet faktiskt inte riktigt, det är något slags mark som tydligen ska vara väldigt intressant. Så vi ska åka och kika på det idag. Sen ska vi åka till västra sidan av ön och bada och sola och grilla lite korv. Så det ska bli mysigt. Okej, här har vi Alvaret. Photoshoot såklart. Och här är det. Vi har legat och solat ett tag. Vi var en sväng på stranden som ni såg. Och nu har alla fixat. Nej, ingen har fixat sig. Men vi ska käka middag i alla fall. Och ha avslutningskvällen då. Jag tycker snarare tvärtom. Jag hade gärna velat ha en lite såhär. Wait. Nej, Joel. Nej. Ja, det var bara roligt. Nej, det här är helt enkelt. Wow. Wampisa. Vilka fucking grillmästare. Oj oj oj. Oj oj oj. What a feast. Vem ska ha? Skål inget. Tack för inbjudan. Tack för hela den här. Tack, skål för sista kvällen. Och tack så mycket. Let's get fucking high. Nej. God morgon. Dagen är här. Dagen vi ska åka hem. Yes. Nej, för fan, det känns jättetråkigt. Lämna det här vackra stället. Och där står Jonas som har precis gjort en nummer ett. Och nu ska vi börja dra faktiskt. Vad sa du? Let's go! Let's fucking go! Nu laddar du in min väska i förväg. Tack för att ni har hängt med den här gången. Ha det bra!